Vilken emotionell berg-och-dalbana där har varit. Ja, men vi tar den. Mässling. Ja, ja. Ja, ja, alltså vi håller ju på i hela loopen liksom. Vi är där nere just nu, men vi kommer åka upp till slutet. Kom igen nu. Boys, då kör vi. Kom igen nu. Let's go. Jag rådde för att... Jag har... Det är dig, Sander. Sander, ta det lugnt. En vän. Bra flick. Bra. Kom igen. Skott. Kante. Fick. Det är tredje. Mitt. Missa bara den. 50? En till. Till. Ja. Yeah. Pappa, Edvin. Edvin. Nej! Let's go! Bra killar. Let's go! Han är uppe. Bra. Nice, bra move. Gå för bomb på jag Edvin. Jag är en pad. Kan du få Edvin? Ja. Bra. Ja, Edvin. Jag är noll. Jag släpper han, tar boosten. Ja. Helt rätt. Bra skott. Mojo. Nice! Bra killar. Let's go. Det spelar stabilt. Fortsätt spela så här. Allt farligt räddar vi. Ja, det är bra. Ja. Låt oss liksom vara i samma mode. Vi spelar jättestabilt. Vi var som en fucking ångmaskin. Vi bara liksom åkte framåt. Det är bra. Det är så vi ska spela. Ja, bara spela exakt likadant. Bra. Sander. Bampa Edvin. Sander. Bra skott. Ja, bra försök. En till. Nice. Bra. Stabilt. Bampa last. De går för jättemycket bumps. Kete går för jättemycket bumps, bara så du vet. Yes. Ajo. Nice uppe. Nice! Jag ska ställa på precis som vi gjort. Mm-hmm. Jag är backpost. Jag är låg. Den är jättejobbig. Bra. Ja, bra wiki. Jag är fortfarande 3 noll. 3 pads back. Jag är noll. Kan han gå? Nej. Ja, han är. Bra Mojo. Ja. Wiki. Bra. En noll hemma. Mojo, du får följa. Fortsätt med den bara. Fortsätt med den. Nej, jag touchar. Bra. En till kanske? Nej. Åh jävlar. Jävlar, jag trodde du var hemma. Vi löser det här. Det är fine. Vampar. No way. Han är uppe. Vi löser det. Det är lugnt. Vi outsprider dem bara. Det är fine. Ja, det är fine. Hur inte det där en bump dock? Vi är bättre än det här. Det är bara otur till högsta nivå. Ja, det är otur. Det är lugnt. Kom igen. Ja. Mojo, skott. Är det? Wiki? Mitt. Åh. Vampar Alex. Jag når inte. Edwin där. Åh. Du har Sander. Kör. Bra. Ja. Fikar. Jag tror där. Jag är hemma. De wastear jättemycket boost hemma. Fikar. Jag är uppe. Bampa Alex. Mario. Ja, okej. Close. Höger. Kom igen nu. Bra. Jag har boost. Fikas boost. Ja, vi med. Kese låg. Ingen har boost. Kom igen nu. Stabilt. Det är öppet. Sander. Bampa en. Nice! Let's go! Fan, fuck you! Jävla bra. Det. Kom igen. Men chilla nu. Du är så bra, Vilmar! Det är så snyggt! Chilla nu, vi kan vara hype efter nästa match. Det är bara fortfarande samma mode. Kom igen. Bara chilla och spela exakt som vi gör. Yes. Jag tror de andra börjar tilta nu också. Så det är bara chilla och spela som vi gör. Det gör vi. Men vi får vara beredda på att det kan vara mer demos nu. Ja, nu kör vi. Ambush. Kom igen nu. För vi spelar bättre än dem. Ja, det gör vi. Lätt. Kom igen nu. Nu kör vi. De fick ju 2 lucky goals bara direkt efter varandra. Ja, vi tar dem. Ja, vi tar dem. Kom igen. Uppe. Nej. Sander rinner. Rinner Sander. Bra Sander. Jättebra. Jag är 100 backpost. Jag är 0. 100 i mål. Jag är en per back. Jag passar dem. Wiki. Bra, vill med. Det är allt. Jag turnar upp här, gör jobbet för Alex. Bumpa Alex, ja, fick deras boost. Edvin gör jobbet för honom hemma. Sander? Skott. Nej! Let's go! Ja då! Fick boost hemma, dör Wiki. Hållas. Nice! Let's go! Let's go! Kom igen, men ta det lugnt. Ja, vi tar det lugnt. Kom igen nu. 2:40 kvar. Ja. Bra. Jag är hemma hela vägen. Jättebra. Jag fick mid. Uppet. Nice! Viktigt! Let's go! Fan vad gött! Ta det lugnt fortfarande. Det är 3-0 bara. Jag är hemma all the way. Nu håller vi tätt, grabbar. Ja. Jag är också hemma all the way. Jag är uppe. Bra. Han bitar. Vad gör han? Nej, den är jättejobbig. Men jag har touch ändå. Bra. Nice. Jag kör. Ja, ta det lugnt. Jag tar tid, jag tar tid. Nice. Mojo, skott. Vem var en? Dåligt. Ja. Alltså tänk nu, vi behöver inte göra mål. Nej. Det är bara att fylla. Det var Alex.
Jag är den är över. Någon kan ta den. Uppe. Alex, jag kan inte. Ja. Bra. Edvin där, han kommer skjuta. Han missar. Jag är en på. Ja, det är bra. Det är bra. Fortsätt, Wiki. Jag är noll. Ja, men gå ändå. Uppe. Bra. Ut till det sista nu, kom igen. Ja. Där har vi det, boys. Där har vi det. Fan vad gött. Vi går och gör det. Det är helt galet. Alltså, grabbar, jag är lite nervös. Jag ska inte ljuga, alltså. Ja, men det är ingen fara. Vi tar det. Vi spelar bra, bara. Ja. Så, nu kör vi. Ja, kom igen, boys. Kom igen nu. Försöker lägga höger. Nu sätter vi igång och ser vad det finns på. Jag fortsätter. Ja, bakom. Sticka igen. Jag kör igen, kör. Ja, det är mål. Ja, det är fem. Det är fine. Det är första game på det här setupet också. Alltså, det är vi jätteovana. Ja, jag är i mål. Gå. Fick mid boost. Den är off. Ja, den är off. Pengar har den också. Nej. Ah, fan också. Men det är fine, det är 30 sekunder. Det är jättejobbigt att göra någonting där, alltså. Ja, men det blir ju svårt, alltså. Kan inte få en till? Ja, den har den. Uppvamp Nixie, kan inte få en. Den är över. Spiral. Det är tre uppe. Ja. Den var läst. Nixie där. Puss. Sticka hem. Jag kan inte, jag släpper. Ja, det var Sander. Du löser. Jag bumpad. Nice. Kom igen. Nej! Åh, Icky! En bump som inte hjälper! Det där var ju lugnt in, alltså, kan jag inte ljuga. Jag fick kameran upp i ansiktet, jag ska fistbumpa dig. Jag såg ju det. Ja, jag går vänster. Ja, jag försöker vinna. Vad gör du? Bra, det är målt, tror jag. Innan. Close. Okej, Sander? Jag är död. Ja, lägger sidewall. Jag fyller mig upp. Jag kanske får touch. Ja. Jag tar midbust. Spare sig lag, spare sig lag, bara så ni vet. En till, bam. Sander, nej! Fan vad gött. Bra demo. Stabilt. Pengar är borta, han har inga pengar kvar. Han har nada. Är icke-existerande. Para finns inte. Nej, para finns inte på kontot. Para man i cash, de är borta. Bra Sander. Nej, let's go! Fan vad bra, boys. Vamos! Direkt efter kickoffen. Nailed it. Jävlar. Vilket demopengar där, Scott? Den är off. Jag dog. Jättebra, Sam. Jag kommer bakom. Jag bang. Det är bra bang. Sander? Oj. Ale. Jag tror det, du fick världens ghost touch, alltså. Ja, jag vet. Scoreboardcheck, grabbar. Scoreboardcheck. Goddamn! Backa! Kom igen nu! Bumpad! Ja, det är fine. Det är bra av dem. Det är bra. Det är svårt att göra någonting där, för jag blir jättebumpad. Ja, men som sagt, pengar och spirals är tvärduktiga ju. Ja. Pengar gör det bra ibland. Ja. Kom igen nu! Lös det här! Är vänster. Studsa ner. Uppe! Släpp! Fuck! Nej, det är en del. Wiki, du har. Jag försöker bumpa. Ja, det är bra försök. Touch. Nice. Ja, bara gå, Sander. Bara gå. Jalla, Habibi. Nice. Chilla bara. Han har bollen. Bra bang. En till. Jag tar 100 hemma. Nice. Bra början. Bra spelat, grabbar. Bra spelat. Jag får steppa upp till senare dock, men det är bra spelat. Men vi löser. Ja. Vi löser. Jag var bara tvärnervös första gamet. Det är fine. Vi spelar bra ändå. Vi spelar bra även fast vi var nervösa liksom första gamet. Det är viktigt att ha första. Ja. Ja, nu har vi lite marginal. Kom igen nu. Jag är vänster. Jag försöker vinna. Ja. Ja, jag går själv, jag går. Jag är i taket, jag har den igen. Okej. Okay. Stabilt. Jag har. Killa, alltså grabbar. Mål, tror jag. Nej, jag har skott. Ja, jag sticker. Du har den. Spires är där, akta. Du har den. Spires awkward. Jag har den. Jag sticker hela vägen. Mario, retouch. Tre. Timmy, mitt. Jag har. Vicky. Oj! Vicky, tacka! Vad bra. Stabilt. Riktigt 1-2-3. Det är bra. Vi är spanjorer. Ja, vi är spanjorer, ärligt talat. Jag följer. Han fick bara en boost. Var försiktig, han har boost bakom dig.
Jag är on the way. Alexander. Viktigast bus. Wait, ja, du, all you. De är starvärde, de är starvärde. Mitt här, jag är mitt. Mitt. Det är allt. Closed. Fickar. Alexander. Ah, close. Ta vänster, jag tar vänster bus, jag är bakom. Uppe, pinch. Det kan gå, Alexander. Bra, Alexander. Jag slutar mitt. Ja, jag går hem nu, plockar jag 100. Uppe. Ja, Nexi är borta. Nice. Ja, det är en släpp. Till mig kanske? Bra. Uppe. Uppet, uppet. Bra touch. Wilmer. Vicky. Nej, faktiskt. Fickar, jag fickar, jag fickar, jag fickar. Bra fick. Oh, sorry. Ja, det är jätte... Oj, knas. Grabbar. Har du den, Mario? Den är. Nej, det, var det var jätteoklart där. Det var jätteoklart. Ja, ingen sa ett piss. Nej, men Wilmer, du skulle gått hem bara. Ja, jag försökte. Men jag råkade flippa in. Ja, det är längst. Jag fick bara stress och gick in där för att... Kom igen nu, vi spelar bra, vi spelar bra. Vi är Spiral, så var försiktiga. Åh, nej. Vi ska inte forsa mot Spirals. Nej. Efter kickoff kommer ytterligare boll. Vi har sett det tidigare idag från andra lagen där. Ja, exakt. Käften! Helt rätt, Wakey. Jag går höger. Jag försöker vinna höger. Ja, den blir vänster. Ja, jag hinner inte, du kan. Jag är 12 hemma, du har den. Nej, pengar där. Ja. Över. Jag backpost. Vad efter? Du har den. Sander. Ja, jag tar den. Airdribble. Jag har jobbat för pengar. Dubblar. Bra. Oj, sorry. Jobba. Mojo. Kloss. Wakey. Pengar där, pengar där. Skott. Sander. Jag kan turna. Vill med mitten. Nej. Nej, det är bra försök. Det är bra försök. Det är bra försök. Vi spelar bättre än dem. Vi spelar bättre än dem, ja. Vi löser nästa. Bara det var bara segt. Det var bara våra fuck-ups. Ja, vi fuckade upp och sen gav vi dem ett kick-off-mål. Vi löser nästa. Vi är bättre än dem här, egentligen. Ja. Vi tar dem. Nu kör vi. Kom igen nu. Du sa 1-1, det är basically 0-0. Jag har den. Ja. Kloss. Jag kan ta. Wow! Jag är back. Det är fine, Sander. Close. Wakey, du kan gå hem hela vägen. Ja, bampa honom. Wakey, gå. 50. Ja, det har jag. Sander. Jag går på den. Fick boosten från Nexi. Fickar. Flickar. Close. Jag har. Pengar där. Åh, bra. Det är bra läge, jag har den. Oh, jo. Sorry, jag fuck it. Nej! Nice. Oh. Sorry, Sander. Det är lugnt. Jag ska lyssna på gomsen nu. Allt är lugnt. Du spelar in den åt mig. Är det mitten? Ja. Uppe. Lägga hörn. Hörn till mitt. Vad sa du? Nej! Stabilt. Ja, helt rätt alltså. Håll. Bra, Mario. Jättebra. Han var chilla galet. Var riktigt fort om. Nej. Det är bra, boy. Det är stabilt. Riktigt stabilt game. 2-0. Jag missade inte han den till. Hallå. Men va? Jag missade din hand. Det var så här liksom. Jaha. Men det blev ju typ samma andra gången också. Så det... Ja, men då blev det som en halva som blir en del. Kom igen nu. Det är sant. Kom igen. 2-1 till oss. Får sig inte höger. Nej. Men jag går höger. Jag bara följer. Filmer. Spiral till där, akta. Bra. Vad gör turn? Nice. De är högt. Ja, vi kan men, inte... Men vi är lågt. Jag går hela vägen med 100. Ja. Bra, Wiki. Nice. Jättebra touch. Jag följer med vänster här. Ja, öppet. Nice. Fick memo. Nice. Ja, öppet. Jag har den. Ja, Nexi hade den. Akta. Ja, jag bappade. Ja, det är dåligt av mig. Jag passar han. Fuck. Men det är bra ändå. Kom igen. Kom igen. Kolla. Jag ville att den skulle studsa upp. Jag ville lägga den på väggen. Ja, det är segt. Den där. Kom igen. Vi löser. Vi spelar bättre än dem. Vi spelar mycket bättre än dem. Spires måste göra allting. Man kan inte göra allting. Nej, precis. Jag törnar. Sander, nice. Fick bump. Bra. Sander, en till. Jättebra. Ja. Nice. Ta fatta av nyfunnet mod. Jättebra touch, Sander. Tack. Majo. Oh, what the heck. Spires kommer, akta.
Han är kylig. Jag är nollad, jag är nollad, jag är nollad, jag är nollad, jag är nollad. Han är uppe. Ja, ah, det går inte. Nej, det går inte. Det är snyggt gjort av dem, men vi har dem. Det är, vi blir bara starvade, det är svårt. Ja. Jag trodde inte han skulle få dubbeln faktiskt. Men vi spelar bättre än dem, vi måste bara sätta våra chanser. Spelar bättre än dem, ja. Ja, jag är uppe. Jag lägger sideball, sideball. Wiki, Wiki, du löser, du löser. Nice! Nice! Oh. Det är bara slå på dem. Jag är noll. Jag är också noll. Bara banga, banga, banga. Jättebra, Sanne. Han har dubbel. Släpp ner med den. Bra. Jag har boost. Kom igen, Spiles behöver hålla uppe den. Han går psycho. Ja. Bampa, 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 bampa. Uppe. Bra. Bra. En till. Jag är noll. Jag fick den! Nej! Vad står det? 3-1. 3-1 till oss. Kom igen nu. Men det var ett sista game. One more game. Förlåt mig, men jag tycker det är jättejobbigt när du står här. Ja. Ja. Det är väldigt argument. Det står 3-1 nu, va? 3-1. Det känns som att min hjärna försöker fokusera på dig även om liksom så här, för att jag inte ser dig typ. Det är bra boys. Kom igen, vi spelar ut dem. Ja, den gör den. Jag fick boost. Next är uppe. Fick nästa boost. Gå för bump spirals. Ja. Ja, my bad. Mojo, Mojo. Det är bra skott. Close, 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 close. Kör, Wimmer. Nice. Pengar där. Jag når inte första. Jag är död, jag är död. Åh, det är bra skott. Jävlar, vilket skott. Ja, det är fine boys. Kolla på spirals här. Isen i magen, att han ligger en close post. Nej, jag skulle hoppa på första alltså. Men det är lugnt. Det går inte att göra någonting för oss. Bang, bang, bang. Bra bang. Jag tar höger mitt. Ja, den. Ja, jag missar helt. Pampa spirals. Jag är nolla dock, jag är nolla tre. Bra, uppe. Och kom igen. Close. Oh shit. Ja. Prata grabbar. Jag dör. Ta Sander. Kan lägga mitt kanske? Ja. Ja. Wilmer. Jag bangar. Jag är noll. Pengar uppe. Jag kan inte. Ja. Det är wiki. Jag är död. Mojo, styr in då. Ja, det är dåligt. Nej, det är svårt, det är svårt. Spirals är där. Han missar. Ja, jag går demo. Fick midbus. Bra skott. Jag har den. Sander. Bappa. Skott. Let's go! Nice! Mycket bra kill. Bra där, kom igen nu. Galen pressade vi där. Vi får öppna mål. Kom igen nu. Vi tar det här. Inga mer fler games. Kom igen. Spar stöd. Jag är uppe. Jag är bakom dig. Skott direkt. Nej! Fan vad bra. Varmos! Stutsar över. Pirates är där, akta han och clear. Ja. Bra. Stutsar och clear. Vi behöver inte ge mål, grabbar. En minut. Den är på. Bra Mojo. Jättebra. Ja. Kör. Ja. Sander, mål. Jag hinner inte. Bampa. Jag får ta 50 här. Ja, bra. Jag sticker back post. Jag är bampad. Jag går. Vi kunde hemma. Ja. Gå bara. Det är roligt, va? Jättebra. Jag har igen. Nice, uppe. Vicky. Det är allt. 50. Bampa läst. Sander. Bra skott. Det kan vara i. Jag är hemma. Okej, vi behöver inte ge mål. 20 sekunder. 15 sekunder. Ja, jag stalar. Nej, fuck. Jag är hemma. En till. 50. Sander. Ta pengar om du kan. Den är awkward. Vicky. Ja. Nej! Dö! Döda bollen. Döda den. Let's go! Och hela kungen exploderar där hemma. Stort grattis till Bibershus gymnasium.